2, beräkna värdet av uttrycket 5 minus 3x, så jag skriver 5 minus 3x. Då ska vi ta a, x är lika med 6. Så har vi 5, så tar vi 3 och det består med 6 är lika med. Ja, vi tar det under istället. Är lika med 5, så tar vi 18. Då har vi negativ 13. Ska vi titta på b. När x är lika med negativ 4, så har vi 5, subtraherar 3x. Då har vi 5, subtraherar 3. Och det är med negativ 4. Så har vi 5. Då har vi negativ och negativ. Det blir positiv 12. Då blir det 17.